Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Idag så är vi på Mantorp Park för jag ska köra lite bil. Och då tog jag med kameran och allting för jag tänkte att vi kunde göra ett litet finbesöksavsnitt. Där vi hälsar på förare och team och tittar vad alla gör här. Vi ska försöka klämma in det mellan körningen. Jag tror det kan bli lite kul. Så häng med, det här är ett avsnitt av Finbesök. King of Mantorp på Mantorp Park. Tillfället på året då förare och team samlas för att sätta nya rekord på den krävande och mytomspunna banan utanför Mjölby. Jag var här idag för att få köra av mig lite grann i John Torssell på Hagarots bil. Jag fick det i 30-årspresent att få gasa av mig lite grann. Jättetack till dig John för att du lånade ut din bil och tack farsan för att du styrde upp det. Men samtidigt när jag var här så kände jag att jag ville göra något vettigt med tiden och inte bara leka av mig. Så jag samlade med mig kamera och mikrofon och allt och gick runt och intervjuade folk för att göra det här avsnittet. Nu är vi här på banan och jag har sadlat om här till racekläder för att jag varit ute och kört en gång. Men nu så ska vi gå och snacka med lite folk för idag är det ju finbesök vi ska göra. Så häng med här så går vi och pratar med en förare som gör sig redo. Tjena! Tjena! Vad heter du? Ville Gustafsson. Och vad kör du för bil? Jag kör en Nissan GT-R. Den ser ut att ha varit med om lite sånt här förut. Ja, den har det. Hur många gånger har du kört? Du är inne på ett par säsonger va? Det är 50 säsongen nu som jag kör. Och ja, bilen har fått vara med om det ena och det andra. Ingen liksom allvarligare grej, men jag var ju av lite på gräset igår och sådär. Så ja, det sliter ju lite på grejerna, det gör det ju. Du var ju att testa gränserna igår alltså? Nej, det var det inte, utan det var ren kommunikationsmiss mellan mig och föraren framför. Jag trodde hon skulle släppa förbi mig. Hon hade inte sett mig, hon viker in. Jag får kasta ut bilen i gräset och håller på att klippa den hela gummibarriären där nere i 70 blås. Oj. Missar den med så mycket, annars hade det inte blivit någon körning idag. Vilken tur. Ja, kan man säga. Vad håller du på att göra nu då? Ska vi göra i ordning bilen för nästa körning? Jag vet inte om den där ventilen läcker för jag tappar tryck där och höger bak. Så jag vet inte fan om jag måste försöka byta sätt däck sen kanske. Det brukar ju bli högre tryck när man varit ute och kört. Det ska ju bli det. Det ska ju inte sjunka. Jag hade en 8 bak. Det ska vara 2,10. Så den, jag måste kolla alla ventiler och allting så att det inte pyser någonstans nu då. Inte tillgång till någon balja du kan fylla med vatten då? Nej, men jag har ju ett sätt till som ligger där. Okay. Så att, och har du fel på grejerna, då får du ju lov att byta till ett annat sätt om du informerar tävlingsledningen att det här sättet, det läcker luft eller det funkar inte, det är trasigt. Då får du ju byta. Så jag får göra det. Men de här är lite nyare de här däcken så jag vill ju köra på de här. Ja, det är klart. Ja, precis. Ja, men du, lycka till. Tack så mycket. Tack. Hej Oskar. Vad gör du här? Nej, jag bara har kört lite King of Mantorp. Har du varit här igår också? Nej, bara idag. Och kommer bara köra idag också. Blir det så att. Ja, men det är kul. Berätta vem du är. Ja, Oskar Lörqvist, 33 bast, snart från Örebro. Och på att köra bil i 4 år typ. Här är lite. Nu kör jag en Porsche GT3 RS. Ja. Du har ju varit med i TV. Ja, precis. Vi får väl se om det blir något program av det. Men då var jag coach i det här programmet. Då. Var jag. Det är lite hemligt än. Ja, det är inte hemligt egentligen. Det är mer att det är ingen som vet om det kommer bli något eller inte. Det är lite strul där med produktionerna. Okej, vad tråkigt. Ja. Men idag har du kört alltså? Ja, precis. Körde i Pro GT eller något tror jag heter. Pros, ja. Det är lite, klasserna ändras hela tiden. Så här på King of Mantorp här. Men
det har väl inte gått speciellt bra, men ändå så gick det bra då. Ja. Men det är kul på de här eventen. Ja, det är superroligt där. Det är tråkigt att det inte är någon publik i år heller då, men det, hoppas nästa år att det kan, ja, vara som vanligt igen när det är fest och bra här. Det är lite som gatubil fast lite mer seriöst. Ja, men lite så kanske. Alla sköter sig på ett annat sätt. Liksom. Ja. Nej, men grymt event så, absolut. Du, fortsätt med vad du nu gjorde så ses vi. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Här står jag nu med en riktigt fet bil. Och en fet snubbe. En jävligt snubbe. Fet snubbe också. Nej, tjena tack. Linus, hej. Tja, hur är läget? Det är jättebra. Vi är här och filmar och hälsar på folk och tittar på profiler. Och du är en profil i allra högsta grad, tänkte jag. Så ja, det är ju kul att hälsa på dig. Hej. Att vara en profil är inte alltid positivt heller. Man tror det, men det är inte så. Jo, men det är bra. Vad är det negativa då? Att man kan ju liksom, att influera folk kan ju vara till det bättre eller till det sämre. Men jag tänker så här att ju mer tok folk kan hitta på, då har jag lyckats. Så jag tänker åt det lite sämre hållet. Jag trodde du skulle säga att man kan göra bra saker och få dem att göra läxor och sånt. Men du åker ju på bakhjulet och köper snabba bilar och sånt. Exakt. Men för att kunna göra det så måste man jobba hårt. Så därför måste man göra sina läxor. Omvänd psykologi, vet du. Vem berättar om bilen och vad är det här? Ja, men jag behövde en bil med lite packningsutrymme för vi ska dra iväg på en lång resa med vårt klädmärke. Och så blir vi 8-9 sportbilar som ska dra runt i Sverige och leva loppan och bo på fina hotell och leva lyxliv i en vecka. Och då kände jag så här, det kommer vara någon aväntad år och det kommer vara 720 och grejer. Så då måste jag kan inte vara sämre, tänkte jag. Plus att jag vet att de inte har några förvaringsutrymmen. Du. Så GTR:en hade funkat om det fanns utrymme? GTR:en var bra, men den här är ju asskön att åka i. Så att, då får man ju tänka att ha en sambo som kanske inte älskar att åka sportbilar på samma sätt som jag gör. Så att, då får man smöra lite och då blev den här R6:an. Hon är nöjd? Hon har inte åkt den än. Ja, precis. Då ser jag vem du köpte den till. Ja. Barnen gillar den. Bara, när jag skulle köpa, jag bara, pappa, du får köpa vilken bil som helst. Bara den låter minst lika mycket som GTR:en. De gillar ljud, de där små liven. De gör ju det. Ja, nej, den här är grym. Den är från 2021. Det är bytta downpipes på och Miltech-elsystem och steg 2-ad. Så det är 770 häst. Och ljudet är ju det som man måste uppleva live. Det är svårt genom kameran och via mikrofoner. För det är verkligen så här trycker i bröstet. Det är nästan på gränsen till för mycket. Men den är helt magisk att köra. Och bra klipp i, det är en stor tung bil men skitrolig att köra. Du är inte lite syn på att testa då? Nej, inte efter Fiestan. Alltså Fiestan, det är ju en liten go-kart till det här. Jag skulle ju bara tycka att bankörning sög, tror jag. Men vill du göra någon comeback då på banan? Ja, tanken var att jag skulle ha kört idag. Men när vi började plocka lite med Fiestan så hittade vi så här små grejer. Och ska vi ta ut den och göra en satsning per år, då vill jag att det ska bli bra. Så då skjuter vi upp det lite och sen siktar vi på nästa år och tar hela hösten. För det är helt nu, det är galet. Jag driver ett par poddar, ett par YouTube-kanaler, håller på att bygga upp. Mitt gamla Super Retard är på väg upp igen, så det tar vi ett omtag på. Klädmärket, mycket jobb. Sen har jag startat ett par bolag till. Och sen ICA då. Jag tappar räkningen. Ja, det är för många. Många projekt. Så att tiden räcker inte riktigt till. Så nu måste jag liksom prioritera vad jag ska göra. Och banracing blöder pengar. Så jag tänkte om jag kan koncentrera mig på saker som man faktiskt genererar lite pengar så är ju det bra. Ja, det låter ju vettigt. Jag blir smart. Det tog några år. Ja, det är sjukt många år. Hörru du, ha det så bra och njut av bilen. Tack för att jag fick snacka med dig. Du, är kul att ses igen. Ja, det var lite roliga figurer där. Men hur har det gått för mig då? Jo, jag har ju varit ute och kört en repa som ni hörde i början av filmen här. Gick väl så där, lite ovan vid bilen och lyckades bromsa på mig ordentligt efter långa rakan. Vi hoppar ner till depån och hör direkt från mig själv hur det gick. Ja, nu har vi kört en repa. Det var riktigt kul, eller hur?
Jag höll på att bromsa på mig efter långa rakan. Men det var väl inget större problem. Det var bara att kyla ner bromsarna och bromsa lite tidigare nästa varv. Och så har vi 1.33. 32.6. 1.32.6 som första körning med den här bilen. Nu ska vi justera växellägen lite så jag slipper slå i blinkersen varje gång jag byter växel. Alla 740 raggar i bilen var med. På sådana här evenemang så är det även viktigt med arrangörer som är här och lanserar sina prylar och hjälper till, för de har ju även mycket råd i bakfickan och så. Här till exempel har vi Pin Sweden som säljer bromsbelägg och bromsskivor och sånt. Så har vi Simson som har all typ av skyddsutrustning som man kan behöva. Hansskydd och hjälmar och säkert lite brandutrustning och sånt också. Videk här borta som har jättebra bilvårdsprodukter. Och sen har vi Pirelli där borta som säljer däck, som vi alla kanske förstår i det här laget. Vi ser om några här har tid att prata lite. Tjena Mattias! Hej! Är det bra? Det är bra. Hur är du själv? Det är jättefint. Vad gör du här idag? Nej, jag pratar med lite kunder och snackar lite uppgradering och tittar på status på det de har idag. Om de behöver byta ut eller om de kan köra lite till. Jag var ute och körde faktiskt i min och tror att jag blev av med lite bromsbelägg idag. Så det kanske skulle ha behövt att komma hit lite senare. Ja okej, okay. Men vi får se om vi har något med oss. Eller ja. Här var det tomt. För, här har vi. Här har vi. Är det bra i tältet? Ja, men det är bra i tältet. Varmt och skönt. Ja. Som det brukar vara. Presentera er. Ja, jag heter Christer Lindgren. Jag jobbar på Veidek. Ja. Jag heter Alex Lindgren. Christer Svån jobbar också på Veidek. Jag har stått och sagt lite vad det är ni säljer för produkter och så, men kör gärna en liten genomgång. Ja, precis. Ja, men först då, som anledning att vi är här då med, på Mantorp och med Time Attack, då vi, det är ju att vi vill ju kemväxla till grönare produkter och för motorsporten, vilket är viktigare för Time Attack då, att se att det funkar. Och vi kan visa några av produkterna då. Det är dels rengöringsdukar som folk använder för kläder, skor, händer, men även på bilarna då, där det är gummirester och så då. Då vill man ha en universalduk då, som dessutom är utan farligt kem, livsmedelsklassad och tar bort det mesta du vill ta bort med utan att skada ytan. Då. Det är ju viktigt liksom. Och då funkar den även på händerna med? Ja, och det är händer också. Det är ju liksom de flesta använder på händerna när det inte finns vattentvål där de står och meckar eller håller på med bromsar. Och då är det de här dukarna då. Och sen kör vi en som heter Superfoam som är en skumspray som man använder på plastrutor och glas.
Och den är också så att väldigt vänlig mot underlaget, men gör en helt torr yta då. Och rengör även också gummirester, insekter eller rester som är på bilen. Och det använder man ihop med våra mikrodukar då, som är en kombination. Så att de som börjar använda det här, de tycker faktiskt det är helt otroligt att de kan använda så brett. Vad är det här för häftiga polygriper? En polygrip. Okej. Vad har man den till? Prova dra runt här. Känner du själv? Det blir ett jäkla bra grepp här. Självjusterande, så slipper du hålla på med den där och gå sönder och allt möjligt. Mycket enklare. Och så går den tillbaka också. Släpp. Det var inget så här med någon knapp man måste släppa exakt på. Så det är det som är fördelen. Självjusterande och bra grepp utan att det är runda tänder. En polygrip som man säger, de har ju ofta runda tänder som gör att de glider. Den här har ju platta då, som gör att du glider inte undan heller när du nyper åt. Väldigt bra. Universal. Vi jobbar ju normalt inte med så mycket med verktyg, men just det här specialverktyget har vi tagit fram liksom för kunder som vill ha det. Ja, men precis. Jag tyckte det var en liten udda här bland alla andra grejer. Ja, den är också udda, de här tvåkomponentslimmet, eller hur? Ja, det är då ett härplastlim som man använder för att laga plastdetaljer främst. Men jag har ju lagat allt möjligt med det här. Allt från skor till grillar på gamla BMWs och ja, fasen, allt möjligt, vingar. Allt som du kan laga med plast och dylikt. Det blir stenhårt det där, va? Nej, det blir det inte. Det blir ganska flexibelt. De heter just det Quick Bond Flex, så att de kan flexa lite. Hade det varit stenhårt så hade det bara spruckit. Så det här är perfekt till sportbilar som har, ja, men de glider under stora påfrestningar. Så har vi, ja. Är det några olika versioner här också? Ja, alltså vi har dem i olika tider, olika färger, men just nu har vi bara med oss svart på 90 sekunder. Men annars har vi dem i svart och vitt på sekunder 25, 90 och 210. Och det är alltså hur många sekunder det tar från att du limmar att det är flytande helt enkelt. Så skulle ni kunna presentera er? Niklas Eriksson från Pirelli, Pirelli Motorsport. Och Anders Åberg från Apex P-Sport. Varför sitter ni så brett så här? Har ni så mycket grejer att visa upp eller? Det är nog corona-avstånd tänker vi. Nej, nej, det är, jag står och håller tältet här när jag känner att det är synd om det blåser iväg. Vad visar ni upp här idag? Ja, vi visar upp lite varumärken egentligen, för min del. Jag jobbar ju med motorsportprodukterna i hela Skandinavien. Så att, jag är med och stöttar upp Anders och stöttar upp Time Attack helt enkelt. Vi har ju två klasser här där som har enhetsdäck från oss. Och det är via ett avtal som vi har med Time Attack. Och då är Anders våran service provider i Sverige. Så han gör det fysiska jobbet och monterar och åt våra kunder då. Okej, okay, så ni hjälper till och kränger däck här också? Jajamän, jag har maskinerna i lastbilen här bakom, så hit kan man komma och få hjälp med balanseringar och omläggningar. Du har ju fått göra det lite grann då antar jag? Ja, igår kväll hade vi ett bra styrkepass och sen tror jag de kommer nu efter de har kört dagens tävling för morgondagen. Några som vill ha lite fräscht gummi till morgondagens tävling. Nu blir det ju lugnt här en stund för det har ju hänt lite skit ute på banan, så hur spenderar ni tiden? Ja, vi njuter i det fina sommarvädret med mjukas. Ja, du njuter ju med en glass, men han får ju stå här och hålla i tältet. Ja, men det är han som serverar mjukglassen. Ja, det är riktigt. Han kan servera er en också. Ja, men vi tar jättegärna en glass. Ja. Väldigt krämig. Bra vanilj. Bra blandning. Det är som våra övriga produkter, det är av högsta kvalitet. Mm. Jättetack. Varsågod. Jag går vidare, så önskar jag en trevlig dag till er. Vi ska fixa en glass till kameramannen. Ja, men det är schysst. Ja. Vilken service. Hälsa på här då. Och sen upptagen man. Jan Persson. Ja, det är jag. Hej, hur är läget? Jag tycker att det är bra. Det är varmt och skönt. Jag fick själv köra lite grann igår. Och idag får vi jobba. Ja, jag har sett att du har varit ute och åkt lite och haft en medåkare som har hjälpt dig. Ja, otroligt nyttigt. Jag hade ju Robin med och det, på den här banan som jag är helt ny på, så ska man ju alltid, när man är ny på en bana, tycker att alltid ska man försöka åka med någon som har, eller åka med någon, ha någon som guider en runt banan. Ja, han är riktigt duktig också. Men, du är här också och gör din grej, och vad är det? Jobbar med personlig säkerhet i bilsport. Och mitt jobb, eller vårt jobb, är egentligen att försöka få någon som är här och roligt och kör att klara en krasch utan att det ska bli större personliga skador.
Att materialet och bilen blir dålig eller kraschas och går sönder är en sak, men kropp, nacke, armar, ben, hälsa försöker vi hålla intakt. Och vad använder man för produkter för att få ordning på det då? Det viktigaste idag är egentligen att du har bra stol och bälten installerat på rätt sätt. Och sen ska du ha hjälm och nackskydd. Det är prioritet ett. Det är för att rädda nacken och ryggraden. Det är liksom det vi prioriterar först utav allt. Så man inte sträcks ut liksom när man frontar? Ja, man ska tänka på det att kraschar en bil i 150 km i timmen, då väger huvudet 275 kilo. Huvudet fortsätter alltså i tangentens riktning och därför så ska du alltid när du åker med sexpunktsbälten och alltså inte använder airbaggen som mothjälpmedel. Men när du åker med sexpunkt så ska du alltid ha ett riktigt nackskydd, hybrid eller Hans. Så inte silvertejp runt stolen? Nej, absolut inte. Och det är så här i alla tester som vi gör när det gäller det här så är det 70 km i timmen och då stopp, då bryter du nacken. Det är folkracehastighet vi pratar om. Jag har sett att det blivit mer vanligt med riktiga skyddar också. Mm. Folkraceåkarna, de har inte ens det i regelboken och de åker, hälften åker med riktiga nackskydd idag. Inte såna här donuts, alltså mjuka grejer, utan Hans eller hybridskydd. Jo, men de om några vet ju det och slår runt, för det är ju det man gör hela tiden där. Ja, det är ju en kontaktsport, folkrace. Men sen så är ju, det är samma sak här, det står inte i regelboken i många klasser, men de flesta åker med ändå. Idag. Och det vi gör här nu, det är att vi hjälper dem att installera, justera. Vi ser till att bältesvinklar är rätt, vilket många inte har koll på. Att de spänner fast sig ordentligt. Det känns jättebra att du finns med på tävlingarna så här och hjälper alla. För jag tror det gör att folk engagerar sig lite mer i sin egna säkerhet. Det är bra. Folk uppskattar och vi tycker om att våra kunder klarar sig bra i en krasch. Då kommer de tillbaka också. Ja, det är klart. Ska det vara här hela imorgon också? Ja, Fred, vi var här igår så kör vi butiken idag och så sen kör vi den imorgon också. Till kanske klockan 3 eller någonting sånt. Det är en bit att åka tillbaka. Det är ju det. Har du testat glassen här borta hos Pirelli? Jag testade den igår, jag fick första provet. Härligt. Hörru, tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Ja, här sitter jag och chillar därför att jag drabbades av ett litet mindre haveri. Jag vet inte riktigt vad det var som hände, men det började knacka lite lätt i motorn och sen så spillde det ut lite olja här ur främre packboxen. Men fram tills dess så gick det ruggigt fort och vi hade skitkul. Men hur går det för syrran då? Jo, hon har ju tagit över farsans Time Attack-bil för att köra den här säsongen och det går ju riktigt bra. Vi går och hör med henne så får hon berätta själv hur det har gått. Och här står syster Yster. Hej brorsan. Hej syran. Hej brorsan. Vad gör du här idag? Jag kör lite tävlingsbil idag. Mm. Ja. Du har hittat en ny hobby. En verkligen ny hobby. Det här är min grej. När upptäckte du det? Förra året var det ju. När vi var på Anderstorp och körde Formel 1-bil. Mm. Där skulle jag sitta. Men då har du hoppat ner lite steg om du har kört Formel 1 för nu kör det här. Nej, jag har bytt upp mig. Det är ju en Saab ju. Va? Herregud. Det här är ju något annat. Nej, men Formel 1-bilen var jätterolig. Det var ju något annat. Men när jag kände att man kunde hantera den så kanske man kan hantera den här med. Eller det visste jag inte då. Alltså, du kan ju inte åka Formel 1-bil på en daglig basis som det här. Nej. Det är lite andra pengar. Det är lite andra pengar. Det är lite andra pengar. Så att, hur har det gått då? Jag är nöjd för att vara amatör skulle jag säga. Det är första gången här? Nej, jag körde ju förra året med den bilen som du körde idag. Mm. Men inte med pappas bil. Mm. Så att det här är ju första gången med den att jag låter släppa ut den som jag gör nu. Mm. Ja, men hur känns det då? Är det svårt att lära sig? Nej. Men vi har ju kört på Knutstorp och Kinnekulle. Det är ju två helt olika banor jämfört med den här. Så den här banan är ju teknisk på ett annat sätt. Så det är ju också att lära om. Men när vi kom igår så hade vi nya bromsskivor. Och då säger han att ja, men då kan väl du åka och bromsa in dem där. Ja, det kan jag väl göra. Sen säger han, känns det bra? Och jag bara, ja. Hur känns det när det känns bra då? Så att jag var ju inte riktigt trygg med om bilen var bra förrän pappa körde den. Mm. Och då vet jag att han säger att den är bra. Då litar jag också på att den är bra. Då kan jag bara ge mig händer ute.
Det är ju faktiskt hans bil, så då vet ju han hur den ska vara. Ja. Men vi sa att vi hade ju jäkla tur att jag körde sönder fälgen nu. För när vi håller på här och byter däcken och vi tänker lufta bromsarna, så skjuter vi ju bromslangen på vänster fram. I depån. Hade jag kört finalen så hade det ju skett där ute. Ja, det låter inget kul. Nej. Så jag vill rikta ett ganska stort tack till killarna på Hydroscan i Linköping som på deras övertid en fredag kväll ställde upp och ordnade två stycken nya slangar till oss. Så ett stort tack till Hydroscan i Linköping. Ja, tack till er. Men vad sa du, har krökt en fälg. Jag såg du var uppe på curbsen lite hårt förut. Ja, jag genade lite. Ja, det gick lite fort. Men det är ju så man kör fort i kurvan, man gör dem ju kortare, man genar. Ja, men det varit lite väl mycket. Och så valde jag väl den curbsen som var hårdast av allihopa där, så att det smällde till lite. Men så tänkte jag att det är ju samma fälg som jag blästrar ner i Knutstorp, så att det gör ju inte så mycket då. Kan vi köpa en ny? Köpa en ny. Det är bättre också som vart nu att jag tänker att vi faktiskt sparat en hel tävlingsbil. För jag hade kunnat smälta den när slangen sköt. Så att vi har ju egentligen sparat pengar nu. Vatten under broarna och allt gick bra. Ja, visst är det. Jättetack för att jag får prata med dig och lycka till imorgon. Ja, tack så mycket lillebror. Hej då. Hej. Så där, då är det färdiglastat och redo för att åka tillbaka till verkstaden för att riva sig isär och kolla vad det är som har hänt. Knackar ju lite i motorn i Q3 och det är ju inget bra. Men eftersom vi stängde av i tid så tror jag inte att det blir något haveri, utan det kanske räcker med att se över lagren i motorn och så. Tack så jättemycket till John Torssell på Hagarot som har låtit mig låna bilen. Jag är hemskt ledsen för att motorn verkar ha gått sönder, men det fixar vi. Det fixar Rolf på Nordic, farsan min. Tack till dig också farsan som ordnar med det här och fixar med körningen och ordnar hit bilen, ordnar hem bilen och allt. Allt där runt omkring. Supertack. Och även tack till alla andra som tittar på de här avsnitten. Fortsätt prenumerera och titta på alla andra klipp så ses vi nästa gång. Hej då!